Här ser vi hon, Nilsson, Birgit, sångerskan, som är så konstig i kulör kan jag tycka, men det är hon. En av sakerna som Båstad är förknippad med. En annan sak är tennis. Här nere kan man skymta tennisplanerna. De legendariska grusplanerna. Och då har vi med oss från Tennisförbundet. Kan du säga någon som har vunnit turneringen här i Båstad? Genom åren. Alla har vunnit på sitt eget lilla sätt. Och det känns som att nämner jag en, då utelämnar jag de andra. Så världseliten har varit här, världseliten har glänst. Detta är väl en utav dem, förutom de fyra Grand Slam-turneringarna, den största. Så att, men du är jävig som kommer från Svenska Tennisförbundet. Ja. Sanningen att säga att nu för tiden är det inte många vettiga som ställer upp här. Nej, det är väl den bistra sanningen att det är inte andra sorteringen. Och då är vi nöjd. Det var ju även våra Riots här, va? Ja. I början av 70-talet så var det protester i samband med Davis Cup-match. Mm. Sverige och Rhodesia. Mm. Rhodesia, numera känd som Zimbabwe. Så är det. Vädret är lite lynnigt. Ibland sol, ibland lite duggregn, ibland blåser det, ibland är det vindstilla. Aprilväder, som mannen på gatan säger. Nu sa jag det också. Ja, då tackar vi Birgit. Det är synd att vi skulle prata om massa tennis när filmen skulle handla om henne, men då blev det så.